Ja, det har blivit dags att dela ut kvällens första pris och det är kategorin barn- och ungdomslitteratur. Man pratar ju väldigt ofta om hur viktigt det är att barn läser. Men det är ju inte därför man läser när man är liten. Tvärtom. Man läser ju för att det är förtrollande, förföriskt och ibland underbart förfärande. För att dela ut priset, välkommen upp på scen, statsminister Stefan Löfven. Kära nominerade, nordiska vänner och bokälskare. Jag vet inte hur många av er som tror på magi. Men just nu är tusentals svenska barn och ungdomar på en helt annan plats än vad deras föräldrar tror. Det kanske ser ut som att hon eller han sitter i soffan, möjligtvis med en skål chips, men framförallt med en bok i handen. Men egentligen är hon eller han på en helt annan plats. Någon befinner sig på Hogwarts skola för häxkonster och trolldom under en lektion i försvar mot svartkonster. En annan är i älven med Ronja Rövardotter och Birk Borkason när de blir attackerade av vildvittrorna. Den här veckan är det läslov i Sverige. Tusentals barn är med i den magi som gör att läsaren förflyttas från en soffa till helt andra miljöer. För så är det med barn- och ungdomslitteratur. Berättelser och böcker som får barn och ungdomar att vara på en helt annan plats i en helt annan tid än vad det faktiskt ser ut som. Och att mamma eller pappa då ropar på en och säger att snart är det dags att förflytta sig från den där soffan till sängen för att sova, det blir så oviktigt. När man bara måste få veta vad står det på andra sidan. Nu ska en magiker, en författare, tilldelas Nordiska rådets barn- och ungdomslitteraturpris för 2019. Och de nominerade är... Da Mumbo Jumbo blev kämpestor av Jakob Martin Strid, Danmark. Karana Galaxens styrke av Cecilia Eken, Danmark. Breven från Maresi av Maria Turchaninov, Finland. Rusun Matka av Marika Majala, Finland. Miljulöttur av Rakel Helmstad och Katarina Skarduta, Färöarna. Tutturanguak av Camilla Sommer och Pernilla Kreutzmann, Grönland. Roturnar av Ragnheiður Eilufsdóttir, Island. Silveri Killin av Sigrun Eljan, Island. Allesamman Teller av Kristin Roskifte, Norge. Det var icke en busk av Eli Hovdenack, Norge. Siela Spejall av Karen Anne Buljo, det samiska språkområdet. Den förskräckliga historien om Lilla Hon av Lena Olmark och Per Gustafsson, Sverige. Risulven, Risulven av Nina Ivarsson, Sverige. På en trollsländas vingar av Ann-Kristin Waller och Annie Wikberg, Åland. Börja med juryns motivering. Årets vinnarbok har en lite gåtfull titel. Den hänvisar till bokens genre som vimmel- och räknebok, men det som är viktigare är att titeln säger att allesammans ska räknas med och betyda någonting. Att alla är unika och värdefulla. I ökande antal fyller de färggranna människorna bilderna från en pojke som ser på stjärnorna till tusen människor som betraktar en sällsynt komet.
Även om personerna på bilderna är många och stiliserade har alla individuella drag som gör att vi känner igen dem. I olika miljöer och sammanhang träder de vart efter fram med sina egna särpräglade liv. Texten är både poetisk och humoristisk. Den väcker nyfikenhet och ger oss ledtrådar till att förstå vad som försiggår på bilderna. Det är ett verk man kan läsa många gånger och hela tiden upptäcka något nytt. Vinnare av Nordiska rådets barn- och ungdomslitteraturpris 2019 är Kristin Rosgifte från Norge med verket Alle sammenfeller. Tack till juryn för att det går an att vinna med en tellebok. Det ger mig otroligt mycket motivation och lust till att fortsätta utforska bildbokmedia. Och ja, tack. Hjärtligt tack till alla som läser boka och som tar sig tid till att finna historien och vara med på leken. Och tusen tack till Svein som är både redaktör och sambor. För att du har haft tro på projektet hela vägen och för att du har uträttat mirakler med utlandssalg. Jag tror faktiskt vi är uppe i 27 språk. Tusen tack. Och så må jag tacka barna mina, Vilja, Iver och Even för all inspiration och tålmodighet mens jag har jobbat med denna boka väldigt länge. Det är dere tre som täller allra mest i livet mitt. Tusen tack. Ja, nu ska vi fylla scenen med barn från El Sistema. Kom in allihopa. Musiknätverket El Sistema grundades av José Antonio Abreu 1975 i Venezuela. Hans idé var att alla barn oavsett omständighet skulle ha möjlighet att hitta rätt i livet genom musiken. Han formulerade sin grundtanke så här. Det du lär dig i en orkester, övning, disciplin och samspel,